Tjena Marcus, nu är man igen. Och det här är fjärde delen av My Life in Minecraft. Jag ändrar till Peaceful för att jag vill inte dö direkt när jag väl är ute här i mörkret, så det gjorde jag även om det är många som inte ville. Så jag tror jag bara gått runt detta berget nu, men aj, fan. Ja, just det, jag var Peaceful, så det är lugnt. Så vi drar hit bort till min byggnad igen. Om jag ens hittar den. Över detta berget måste det vara. Jag ser här uppe. Blir inte natten, jag kan inte se annars. Kom igen, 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 igen. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Var är mitt hus? Här, okej. Och det är självklart får där, och ett svart får! Så vi ner här. Alltså du gör så här. Det innebär flytta på dig. Hello, det är Julia här istället för Marcus. Jag tänkte att jag skulle vara här istället. Typ, antar jag. Jag har aldrig sett ett svart jävla får. Hej fåret. Jag vill ha saker av dig. Åh! Griskött. Eller tjej, det behöver jag inte just nu. Jaha. Det är så här. Hans hus ser ut. Det var ju stort. Och en massa kossor av någon anledning. Aj. Lava. Vad roligt. Jättekul. Åh, kol. Varför har du inte satt det? Aj, strunt samma. Ah, guld, varför har du inte tagit det då? I och för sig, det kanske är för att det är lava här. Ah, ja. Strunt samma. Ja. För er som inte vet vem jag är, så spelar jag på 90GQ. Och jag är även kallad Aenia. Och det är mördare! Nej, ingen mördare, Marcus. Skaffa hjälp istället. Jag håller på där och säga vad jag är. Ja, ah, i alla fall. Men kossor! Stör mig. Hej då. Jag vill döda dig. Åh, titta. Och så ger han ingenting. Det var ju tacken. Då ska jag vara lite klokare på Marcus och stänga dörren efter mig. Jag har inte sett den här. Jag kollar ofta på Minecraft. Minecraft. Marcus video. Kanske det heter. Och. Men jag har inte tittat på länge. Just nu. För jag håller själv på med lite GQ och lite sånt istället. Och nu kanske jag gör några av er besvikna, men jag har börjat med Sims igen också. I och för sig, ni vet inte att jag höll på med det innan, men i alla fall. Ja, det här ser han framförallt bygga ut det lite. Tycker jag, enligt mig. Ja, ja. Det här var ju lite roligt. Ska vi se vad han har då? Oj. Ah. Guld. Såna. Egentligen hade han behövt kött ifall jag ska ta bort det från Peaceful sen. Jag är jätterolig. Jag vet, jag är bäst på att prata. Ja. Vad
Fan. Ja, det vill säga att jag hade ett gummiband runt handleden, vilket jag inte har märkt. Men ja. Nu ska jag sluta babbla. Den där ser ju lite rolig ut. Okej. Ja. Jag vet inte riktigt vad jag ska prata om. Jag är inte riktigt van vid att göra let's play och sånt. Så. Men det får ni stå ut med. Om ni någon gång... Eller, ni har ju såklart hört mig på Skype prata med Marcus. Men... det känns lite konstigt när det känns som att man pratar in i en vägg. Fast att jag typ pratar med er på något sätt. Du är van med att vara en mördare! Marcus, det där vet jag inte. Vad händer? Alltså, skaffa hjälp istället för att stå där och köta på att jag är en mördare. Snart blir jag det. Du får ju, antingen får du se till att dö eller får du till, se till att hämta hjälp på något sätt. Typ dricka lite kola eller någonting, inte vet jag. Bra idé! Jag vet, jag kommer alltid med bra idéer, det vet väl du. I alla fall, jag känner att jag bara gruntar. Åh, grisar! Jag tar svärd så det kan vara bra. Men snåle... Mina grisar! Ja, jag dödade dina grisar. Så är det när man... Om du hade... Bara snällt och fint och rart typ... Varit snäll mot mig. Nej, men typ... Typ om du hade bara låtit mig spela... På din... Let's play. I och för sig, det hade du säkert gjort ändå. Men det var inte lika roligt då. Du vet ju vilken humor jag har. Inte Per! Ha? Inte Per! Vet du inte Per det? Eller vad sa du? Vet du döda Per? Är det här Per? Nej, jag hade precis döda. Ja, döda jag Per. Vad heter den här då? Bertil. Bertil, ja, det ska jag döda honom med. Så kan jag göra det här. Kan jag göra så här. Bertil, vad generös! Man skenar alltså, okej. Okay. Too bad for you. Marcus, nu ska vi se här. Antingen ser du till att hämta hjälp eller så fortsätter jag döda dina grisar. Ligger hellre här. Okej, okay, då får du skylla sig dig själv. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga, men jag kan ju förklara lite vad jag tänker göra, eller jag kan tänka visa vad jag tänker göra, vilket kanske inte är så konstigt, men... UP. Då. Nu blir han säkert glad, så förstår han lite senare. Eller han kan inte riktigt se vad jag gör, han bara såg att det var Per och Bertil. Jag kanske kan göra den här istället. Alltså, jag gjorde single player en gång och då var det inga. Jag gjorde ett golv av ull. Och det var inga får alls. När jag var då. Och precis när jag... Det tog skitlång tid för mig att göra det golvet. Och sedan bara helt plötsligt när jag hade gjort färdigt det. Och så bara det kom. Bara får på min tomt konstant hela natten, hela dagen, hela tiden. Och jag blev så arg. Samma sak när jag försökte fixa armor. Och så bara nej. Inga kor någonstans. Jag fick typ gå 500 miljarder mil för att hitta en ko som inte gav mig någonting. För att sedan få en massa kor när jag var klar med armor. Ja, ni hör ju vilken tur jag har. Eller inte. Det var inte så kul som jag trodde det här. Med det där alltså.
Okej, nu tänker jag gå på upptäcksfärd lite. Om jag hittar en grotta kanske. Jag vet inte hur lång tid jag har hållit på eller ska hålla på, men det säger säkert Marcus när han kommer tillbaka. Ja. Här kommer inte in. Det här är kul här. För er som har lyssnat på låtarna jag och Marcus har gjort, så att säga. Inte gjort, men spelat in. Eller vad man nu säger. Så är det på gång än. Jag tänker inte säga vilken det är, jag tänker inte säga någonting sånt. Men bara så att ni vet så är det på gång en till. Jullåt. Lite sent ute, men ingen utav oss hade tid innan jul, så ja. Jag försöker hitta en grotta här, men det går inte så bra. Jag känner att det här är väldigt tomt på grottor. Alltså, man måste långt ner. Själv hade jag gjort det långt upp för att se ifall det kom några creepers och sånt. Istället för att vara längst ner och inte se någonting överhuvudtaget. Hur kan det vara tyst, Marcus? Och hur länge ska du ligga där egentligen? Det var onödigt. Jag har hittat en bra plats. Jag har hittat en bra plats att förblöda på. Okej. Inte så smart, va? Jo. Falset. Kanske ska jag hugga lite trä. Eller har de mycket av det? Sådär. Jag hugger lite trä i alla fall. Men du vet, Marcus, om du liksom kanske går och hämtar ett plåster eller någonting, så blir det säkert bättre. Använde du det sista igår? Använde du det sista igår? Vad gjorde du igår då? En annan sak. Som? Vem bryr sig? Jag bryr mig. Jag kan inte säga. Okej. Okay. Det var ju bra. Snällt. Jag kunde ha dödat dig också om du ville, men jag kände att det var inte lika roligt. Ja. Jag tror jag ska ge mig ner och ge Marcus lite hjälp, för han bara ligger där och klagar. Så äntligen! I alla fall, ni får subscriba och så, eller om man säger så, ni vet inte ens. Och så, gud vad störande, men ja. Och så får ni se lite vad ni tycker om att jag var med, och trust me, nästa gång ska jag vara lite roligare. Om det blir nästa gång, det får ni bestämma. Så ni får ha det bra och fortsätta följa Marcus Let's Play saker. Och så, ett tips från mig, Marcus, är att göra mer bonusar, för jag tror det är lite roligt. Ja, ha det gött. Hej då. Frågor från förra gången kommer det komma nu. Första frågan. I nästa videoklipp, kan du inte plocka lite blommor? Jo, jag kan plocka lite blommor och göra färger av dem. Okej, detta är ingen fråga, men jag tyckte det var awesome ändå. Om du högklickar med en bone meal på en sapling så växer trädet direkt. Trodde inte alls på det först, men jag testar själv och det fungerar. Kan du inte göra en TNT och spränga den i din gruva? Jo, det kan jag göra i nästa avsnitt. Oh yeah. Vem gjorde introt? Den här har jag svarat på min kanal, men det är jag som gjort introt, och jag har också gjort ett intro till Penguin KN nu. Så om ni kollar på hans video så kan ni höra mig sjunga på ett ganska weird sätt. Ja, just det. Bara de nya videorna av honom. Det gamla introt har jag inte gjort.